2. Kör! Logiskt ledningen, ett BBS Kajsa-kavat för 2 Lils Nessie. Så följer med som 2, som tredje följer 3 Safira Rod. Sedan är det lucka ner till närmsta konkurrenten, fjärde hästen 4 Bysen. Det följer mitt i banan 5 Shaggy för 6 Skarvikens Farino. Som följer med där bakom som sjätte. Där har vi klungan med ett BBS Kajsa Kavat fortsatt främst. In mot första svängen så är det ett BBS Kajsa Kavat för 2 Lils Nessie. Med där bakom följer 3 Safira Rod. Avslutade trion 4 Bysen för 6 Skarvikens Farino. Det är 5 Shaggy som avslutar. Då kommer de snart in för halvvarvspasseringen. Det är ett BBS Kajsa Kavat som leder där bakom, jagar 2 Lils Nessie. Fortsatt lucka till 3 Safira Rod. Det är 6 Skarvikens Farino som styr på via spåren längre ner. Vi kommer till 500 meter, halvvarvet klockas. Gör det till 2.19. Ett BBS Kajsa Kavat ut och i andra spår följer 2 Lils Nessie. Så följer med där bakom som 2, närmaste ledaren nu med varvet kvar. Luckan är till 3 Safira Rod, mitt i banan 6 Skarvikens Farino. Där invändigt följer 4 Bysen, 5 Shaggy avslutar invändigt. Vi har med start 900 meter kvar till målet, BBS Kajsa Kavat. Upp på utsidan 2 Lils Nessie. Som utmanar om ledningen, luckan ner till 3 Safira Rod. Sedan luft storsådan luckan ner till 6 Skarvikens Farino. Så finns det via andra spår invändigt fortsatt 4 Bysen. 5 Shaggy är den som avslutar. Samtidigt som Lova Öström är på väg att överta med 2 Lils Nessie. Kopplar grepp om ledningen, man är snart på väg till 1000 meter. 2 då, 1 BBS Kajsa Kavat för 3 Safira Rod. Vi kommer till 1000 meter för 2 Lils Nessies del. 1000 meter klockar vi till 2.12. Diskvalificerad nummer 6, Skarvikens Farino, Alexandra Lennström. 12 tempo i ledningen, 2 Lils Nessie har tagit över för 1 BBS Kajsa Kavat. Där bakom laddar 3 Safira Rod. Sedan luckan ner till 4 Bysen, 5 Shaggy. Denna du avslutar. Jag har halvvarvet kvar till mål, 2 Lils Nessie som leder. Klosterledar ryggarna finns, 1 BBS Kajsa Kavat närmar sig, det gör 3 Safira Rod. Så nu har ni kontakt med ledarduon när vi är mitt, när vi kommer in i slutsvängen. Jättelucka till duon 4 Bysen, 5 Shaggy. Ledartriorna i mitten av slutsvängen, fortsatt 2 Lils Nessie som leder hela, gör det för invändning 1 BBS Kajsa Kavat bakom 3 Safira Rod. Så följer det bakom som tredje på innen, sedan jättelucka till 4 Bysen, 5 Shaggy. Lova Öström har siktet inställt på femte segern för dagen. Här kommer de med 2 Lils Nessie. Så nu äntrar upploppsrakan, gör det med luckan ner till 1 BBS Kajsa Kavat. Har med sig 3 Safira Rod som finns med där bakom som tredje mot upploppsrakan. Vilma på äger till andra spår med 3 Safira Rod. Har dock en bit fram till 2 Lils Nessie. 2 Lils Nessie som har mindre än 100 meter kvar till mål. Hon håller 10-talet meter ner till konkurrenterna som jagar. Lova Öström, hon är på väg mot femte segern för dagen. Hon är överlägsen nu på nytt, den här gången med 2 Lils Nessie.